Av underverk i världen, det sägs att det fanns sju. Det var trädgårdar och fyrtorn, men de har försvunnit nu. Mest värdig utav dagens ting att kallas, vad jag tror. Ett underverk av världsformat är den fina Älvsborgsbron. För älven flyter under den med båtar bort och fram. Bilarna kör ovanpå den, samlar inga damm. Och fåglar flyger över och några bygger bon i konstruktionerna av järn på den fina Älvsborgsbron. En symbol för hoppet och för friheten. Du kan säga vad du vill, men jag gillar den. Och varje gång jag ser den ryser jag från mössan ner i skon. Den underbara, omtänksamma gyllene Älvsborgsbron. Och om du farit runt i världen och du längtar hem igen och närmar dig Sveriges kust, ja du ser den som en vän. Där pelarna står högt i skyn som en välkomstdelegation och värmer dig om hjärtat, den fina Älvsborgsbron. Ett mirakel för allt folk som reser dagligen till alla former utav jobb som finns på Hisingen. Ja, vårt välstånd är byggt på kommunikation och ingen kan betvivla nyttan utav Älvsborgsbron. En symbol för hoppet och för friheten. Du kan säga vad du vill, men jag gillar den. Och varje gång jag ser den ryser jag från mössan ner i skon. Den underbara, omtänksamma gyllene Älvsborgsbron. En symbol för hoppet och för friheten. Du kan säga vad du vill, men jag gillar den. Och varje gång jag ser den ryser jag från mössan ner i skon. Den underbara, omtänksamma, gyllene Älvsborgsbron.